Du den här containern, är han tom på jobb eller? Nej. Det är en massa rutten tall som ligger där uppe. Jag tänkte den traktorn och kör runt. Lasta skopa, kör till jobbet. Det är sånt där som inte går att elda, här kan man ta 100 år. Nej. Det är så blött alltså. Ja. Jajamän. Skogsbrand, skamme. Nej. Där har vi det. Ja, det är bra. Perfekt. Det är som han ska ta till jobbet. Nej, då blir han kul. Det tror. Sitter du din jävel? Eller se på Det var han. Ja. Ja. Fin vattenkanna du hade. Ja. Inte sänkan. Jo, det ser ut som det ska behövas. Betas lite så vi får ordning på hörlar. Det är bättre med en hink. Ja. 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 Satan vad hett. Oj. Jäkla stil. Som ni. Det går ruskigt fort här ska jag tro. Wow. Eller på isär det. Ja. Det ligger så högt. När det ligger högt är det farligt.